Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt ett protector tile utifrån nummer 2, Call to the Bar. Galopp för nummer 3, kapten Brodde. Ett protector tile leder före nummer 4, Vasco. Sedan nummer 5, Chased. Fjärde häst nummer 2, Call to the Bar. Diskvalificerad nummer 3, kapten Brodde, Erik Adielsson. Nummer 1, Protector Tile är i ledningen. Kommer upp till 500 meter efter en 13,2. Får hon upp utsidan nummer 6, Parker. Två varv återstår. Ett Protector Tile, 6 Parker. För 4 Vasco i andra spår, 8 Sweetie Cash SV. Tredje par invändigt för 5 Chased. Längre ner i andra spår nummer 11, Persos Otello. I fjärde par invändigt nummer 2, Call to the Bar. I andra spår sedan nummer 12, Sena. Och invändigt är nummer 9, Oops Face. Liten lucka till 10, Amoa King. 1000 meter, en 14,7. Det är nummer 1, Protector Tile som leder. 6 Parker på utsidan, 4 Vasco i rygg på ledan, sedan 5 Chase och nummer 8 Sweetie Cash SV. Fjärde på invändigt nummer 2, Call to the Bar, utvändigt 11 Persos Hotel och sedan 9 Oops Face och 12 Sena. Liten lucka till 10 Amoa King. 1 Protector Tile, 6 Parker. Före 4 Vasco, 8 Sweetie Cash SV, sedan 5 Chase, 11 Persos Hotel. Fjärde par invändigt för 2, Call to the Bar, utvändigt 12 Sena, avslutar gör nummer 9, Oops Face. Vi är inne på slutvarvet. 1 Protector Tile har 6 Parker på utsidan. I rygg på ledan 4, Vasco, utvändigt är 8, Sweetie Cash SV. I tredje par invändigt nummer 5, Chase. I andra spår 11, Persos Otello. Fjärde par invändigt för 2, Call to the Bar, i andra spår 12 Sena och så nummer 9, Oops Face. 1 Protector Tile, 6 Parker, upp till 2000 meter efter en 14,5. Tredje häst 4 Vasco. Sedan 5 Chase och nummer 11 Persos Otello. In i sista kurvan, 1 Protector Tile, 6 Parker. Före 4 Vasco, 5 Chase och 11 Persos Otello. Men det är ett Protector Tile, 6 Parker, sida vid sida nu 300 meter från mål. Där bakom finns 4 Vasco och 5 Chase. In på upploppet då med nummer 1 Protector Tile i ledning. 6 Parker har greppet i andra spår. Nummer 6 Parker med grepp. Före 5 Chase, 11 Persos Otello, längst ut 12 Sena. Men det är nummer 6 Parker i en säker ledning här kort före mål och på väg mot segern. Nummer 6 Parker.